Rickard Söderberg och hans märke Obscure nomineras för sin design som utmärker sig starkt, särskilt inom herrmode. Med minimalistiskt anslag skapar han kollektioner med stor variation och särprägel med hjälp av naturliga material. Rickard Söderberg och Obscure utnämndes av Svenska moderådet till årets rookie 2011 och har fått ett internationellt genombrott. Christian von Koenigsegg nomineras för att hans design av superbilar utmärker sig med både yttre estetik och teknologi. Han har tagit fram världens första miljövänliga hyperbil och hans modeller har vunnit prestigefyllda priser över hela världen. Ecolin AB nomineras för sina förpackningar som radikalt minskar produktens miljöpåverkan jämfört med andra förpackningslösningar. Det handlar om val av råmaterial, produktionsteknik, transportekonomi och avfallshantering. Med förpackningarna har man tillgodosett både livsmedelstekniska krav, butikernas önskemål och konsumenternas behov.